gång med om och men så är vi tillbaka här igen. Kom ner. Vi var här förut. Vi var här för 5 minuter med bilen. Ja, har du varit här förut? Japp. Corgi. Jag gillar den korthåriga bäst. Den här alltså. Åh, varför är ni där inne för? Mm. Nej, där är det. Jag är ganska säker på det. Kan vi gå dit efteråt? YOLO. Väldigt god hallabong ost muffin må jag säga. Så moist. Oj, vilken bil. Här satt vi. Vad är det nu? Här kan vi gå. Nej. Kan gå en stund, du är så här kaffe. Nej, det vill bara vara på kaffe hela tiden. Aj. Nej. Ska ta en liten fin tur här. Eller vid kusten. Du ser spaken då till vänster. Nej, hur ska jag komma ut här? Du vänder på ratten. Kör bara fram lite och rör på ratten. Oh, men det är såhär. Rör mer på ratten. Rör mer på ratten. Men den här, hur mycket ska jag röra? Tills den tar slut. Tills den stoppar. Det är inte kul! Och så blinkar du vänster. Vänta tills den här vita bilen har kommit. Ja, men du, nej, men så rör ner tillbaka på ratten. Ett varmt till så. Du är så gullig. Nej, det är inte gullig. Och så blinka vänster. Blinka vänster. Hur gör jag det? Spaken ner. Ner. Så. Vänster, höger. Vänster, höger. Ja, det går bra. Nej. Ja, jo, det går bra. Nej, det går inte bra. Nej, det går inte bra. Ja, efter den här, nu går det bra. Nu kan du köra ut. Så, nu. Kan du ge lite gas också? Gasa. Så, bra. Oh, det här var det värsta jag var med om. Det går bra. Nu är snart uppe i 30. Ja. Ja, det är inte så lätt. Kom en kurva om vi inte aldrig var spänning. Nej, men nu kommer bungee-tock. Du får ner. Nu är det bungee-tock här. Jag har släppt, det är ingen fara. Okej, bra då. Jag har släppt. Du kan köra in här till höger här. Va? Nej, låt den ett hål bara. Nej, jag vågar inte det. Nej, kör rakt fram. Ja, jag kör fortsätt fram då. De kan byta. De kan köra förbi mig här. Du kanske inte ska ligga. Oj, nu bytte du. Nej. Men ska du byta fil då? Eller så stannar du här bara. Vänster. Blänka höger. Vänster. Ska du stanna eller inte stanna? Jag vet inte, jag stannar.